5, 4, 3, 2, 1. Beware. I see the corruption within. Lesson sees all. Let me show you my power. Yes, he's on deck. Potevi non sleep speed adesso. Quanti è? 4, 3, 2, 1. Yahoo! Stappe! Du första sal. Ja, han tar en sal. Din nästa är det. Släpp vi touch där eller? Eller Minecraft. Och det gjorde vi. Vi släppte den. Ja. Och jag märker att... det är inte riktigt som timer som jag säger, alltså den kommer typ 2 sekunder efter timer. Det är en cast på den där. Tar du den här? Ja, jo. Det kommer slime. Beware. Balvin. Beware. Spökvakt. Shinigami. Någon mer? Ja. Den är bara blocks. Ner med den med grön. Jag tar honom, men det funkar inte. Nej, men jag ska nog åka för att du stånt honom. Det är mitt fel. Ja, vad fan, jävla kast honom. Då går inte vid tanken. It explains it. Vad fan, vad kast det är. Nej. Vi har spridit ut det, Minecraft. Beware. 5, 4, 3, 2, 1. Minecraft. Skulls. Alla är ner. Timlis är med. Alla är nere. Alla är hunter. Ja, nu är alla nere. Ni med bossen snabbt och så tar vi blobs efter. Beware. Kajta dem. Döda blobs nu. Nu är det bara en organ.
personliga kolan som ni behöver här. Tänk på att hon går sen. Varför är inte de? Eller nevermind, det var inget. Jag är dum. Säger du om dig själv? 30% kvar på organen. 20%. 10. Döda ner blobs snabbt. Jag tankar om... Gå inte framför bossen. Bradless. Ignorera blobs. Boss bara. Beware. Lila va? Slower than the flying. Slower, stanna. Kan jag få se er? Easy gun va? 10 sekunder. Sprid ut den nuka bossen va? Det var på speed 5, 4, 3, 2, 1. Skit i dem som blir mindkontrollerna, stödna dem bara i sådana. Shinigami är bakom. Nice! Nice! Oh, vad duktigt! Grattis, Siljan! Yay! Är det bara hantelut eller? Tydligen.